Välkommen tillbaka släppa till en ny på kanalen. Och som jag sa igår i min förra video, när vi körde en draft, så kommer vi köra en ny draft idag. Eftersom vi fick en draft på lätt, och den här gången ska vi vara lite bättre än förra gången i varje fall. Nej, vi förlorade draften med 1-0. Det är ju nästan pinsamt det här. Att åka ut i första omgången, det är fan pinsamt. Så idag ska vi bli lite bättre. Och idag så vill jag verkligen få tag på den här 98-rated striker Ronaldo, det nya kortet, och testa det liksom. Men vi slutar snacka, vi bygger en grymt bra draft. Sen tar vi och vinner hela draften, känner jag. 4-3-2-1, det är fan den bästa formationen man kan få, alltså, känner jag. Och nu, en bra kapten, Crespo. Wow, den är cool, Crespo. Okej, den tar vi lätt. Eftersom vi har Crespo som striker, kanske vi inte kommer få Ronaldos 98 striker. Men recordbreaker eller Timothy Ronaldo, det duger faktiskt i mina ögon. Kan vi få Neymar 96? Neymar 96. Vilken start. Messi, Team of the Year nu då. Bale, Messi 95, okej, okay, det duger, vi kör på Messi. Ge mig Iniesta Team of the Year nu, så här är perfekt måste jag säga. Iniesta Team of the Year, så får jag det också. Vad är det för sjuk start på en draft? Nu kan jag bygga värsta hybriden här, känner jag liksom. Fy fan, vilken bra start. Vi kör andra centimeter, kan det vara till Team of the Year? Nangolan, Gomez, okej. Okay. Men samtidigt, vill vi försöka på en liten hybrid? Eller ska vi köra med safeguard Gomez? Jag safear faktiskt med Gomez. Jag safear den lite tråkig. Men det är så grym start. Jag vill inte fucka upp det här. Kanske får någon bra nu också. Nej, Turan. Okej, det är många Barcelona-spelare. Men det duger. Vänsterback, Team of the Year Marcelo. Kom igen. Kom igen. Inform Marcelo. Det funkar. Absolut. Första mittbacken då. Är det Team of the Year den här gången då? Kom igen. Company. Company 87 rated, när vi kör på Laporte, för vi kör La Liga och får högt rated draft. Vad är den här gången då? Kom igen. Aj, okej. Vi tar Koulibaly, han sin form som jag packade förut. Högerbacken då, kan vi få något riktigt saftigt från La Liga. Vi får Roberto, okej, 80 rated, det duger. Målvakten, sista spelaren i startelvan. Oblak har varit perfekt. Vi får Varas, som är i rätt liga. Yes, det stämmer. 89 rating i... 89 i betyg, 98 kemi. Det ser riktigt saftigt ut. Behöver vara en grym backlinje, känner jag. Kanske någon mer mittfältare också. Men jag tar första reserven. Vad får vi nu? Ronaldo 98. Ronaldo 98 och Griezmann 90. Självklart tar vi Ronaldos 98 ratade kort. Vad får vi nu då? Bonucci, kom igen. Okej, Lacazette. Men Bonucci 89 rating, högt ratade spelare vill jag ha. Kom igen, det ser riktigt bra ut. Müller 88. Müller är grymt bra. Det här kan vara riktigt insane måste jag säga. Coutinho 87, Boateng. Coutinho tar vi, det är perfekt. Grymma reserver, riktigt grymma. Men det här var inte alls lika bra. Men vi tar Digne, så lägger vi in han som mittback. Och då har vi helt plötsligt 100 i kemi, vilket är jävligt nice. Men backlinjen är för knackig för att få en högt rated draft. Vad får vi nu? Vi får inga bra spelare. Fortsätter, våra backlinjer är fortfarande för dålig. Okej, okay. Okej, okay. Immobile 86, det tar vi för våran rating såklart. Nu då, ge mig någonting bra, kom igen. Kom igen. Ah, det är bra en 89 för ratingen. Men kemin, eller kemin är där, men backlinjen är för lågt ratad. Kom igen nu, vad får vi nu då? San Jose. Nej, 83 ratad, okej, okay. Två backar kvar tror jag att det är. Snälla, Glick, kom igen. Danilo 79, det är lite sämre rating där faktiskt än vad vi har på plan. Nu, kom igen nu, kom igen, ge mig något bra, kom igen, kom igen. Boateng, Chiellini. Jag kommer ta Chiellini här, för vi har faktiskt Bonucci och Chiellini. Kan vi få Buffon i målet så kan det bli riktigt bra faktiskt. Kom igen nu, snälla, Buffon, Buffon, Buffon. Consigli, Consigli. Vi kör på Consigli, 86 rated målvakt. Det här kan bli ett grymt bra lag. Okej, vi ligger på 189 rated draft. Jag hypade lite för mycket, för så bra draft blev det faktiskt inte. För mittfältet och backlinjen fuckar upp det lite. Vi har en högerback som är 80 rated. Sen har vi två 84 ratade på mittfältet liksom. Men jag sorterar här. Kollar om vi lyckas få upp det till 190 draft. Det hade varit grymt kul i sådana fall. Jag tror inte det alltså, jag tror inte det. Om vi kanske släcker in. Om vi kanske lägger in Ronaldo... Där kanske. Då kanske vi får upp kemin lite grann. Eller ratingen till 90. Nej, det verkar vara lite kört faktiskt. Men vi slänger in så där. Vi tar och börjar med Ronaldo tycker jag så. Och yes!
Grymt, grymt, grymt bra draft måste jag säga. Roberto är inte så nöjd med, Turan och Gomez är inte heller så jättenöjd med. Men vi har Ronaldo, Crespo, Messi, Iniesta, Chiellini, Bonucci, Marcelo, Neymar, Coutinho, De Bruyne såklart. Men ja, grymt nöjd med laget. Och nu tar vi och vinner draften med de här sjuka spelarna, så kom igen. Den här gången ska vi inte se till att åka ut i första omgången. Vi möter ett ganska okej lag. De Bruyne, nej inte De Bruyne, Hazard, Dybala, Messi, Kroos. Men ni ser, lite huller och buller måste jag ändå säga. Och vi har bättre lag än den här killen. Titta, Crespo, han har packat faktiskt. Crespo kanske är mål i början, Crespo! Den där limman är väldigt enkel. Crespo hittar Messi, Messi till Ronaldo. Kom igen Ronaldo, kom igen! Ta inåt, härligt. Kan vi skapa någonting? Ronaldo till Gomez, ta finess bara, ta finessen! Oh, i ribban! Sjukt nära. Kom igen, retur, hallå boys. Roberto till Gomez, ett försök en gång till. I stolp. Åh, fy fan. Kör Ronaldo, du är så snabb. Du är så stark. Kom igen Ronaldo. Åh, fy fan vad fint. Över till Crespo, Crespo 1-0. Det är så vi jobbar, Ronaldo Crespo. Sakta och säkert och riktigt vackert. Nu ja, vilken yta med Ronaldo. Kom igen, vi måste bryta oss in på ett bra sätt. Så ja, och så enkel finess bara. Åh, vilken räddning. En kort hörna trodde jag. Men till Chiellini och Turan. Och han gjorde mål, jag tror jag missade. Shit, 2-0. Den där hörnan var inte med flit, men jag tar det. Aja, det var i alla fall första halvlek. 2-0 till mig. Han har haft 9 skott. Var kom de ifrån? Det känns som jag har haft hela matchen. Men, ja, 2-0. Jag tycker jag spelar bra FIFA. Vi fortsätter. Åh, kom igen nu. Åh, vi sticker iväg. Ronaldo. Har vi 3-0 nu. Ronaldo hittar Messi. Nej, jag gjorde för lös passning. Kanske ett till hörnmål nu. Kom igen. Marcelo. Det går bara. Passa in. Nej. Vad fan, vad gör jag? Vad gör jag? Nu ska trean komma. Nu ska det vara 3-0. Ronaldo. Enkelfin. Hur kan det inte bli mål där? Kör Ronaldo. Boom. Nu ska jag 3-0. Nej men vad fan. Där ja. Tack, tack, tack. 3-0. Äntligen. Oj. Domar blåser av. 3-0. Tror att det blev. 3-0 vinner vi med. Det var väldigt, väldigt enkel match. Kunde lätt ha blivit typ 6-7-0 i den här matchen. Men vi presterar. Grymt nice. Omgång 2 kör vi nu. Nu är vi igång igen. Riktigt bra första match. Vad gör vi nu? Vi möter det här laget i alla fall. BPL slash Little Liga. Sjukt roliga spelare. Men vad fan, nu kör vi. Kom igen, jag är sugen på en till vinst alltså. Kan vi starta med kasse direkt i den här matchen? Det var drömmen faktiskt. Kom igen Messi då. Kom igen Messi. Passa inåt, har vi någon? Åh, nej! Det rullar så sakta i stolpen. Han har ruggigt farliga hörnor faktiskt. Väldigt svårt att försvara dem. Han har bra huvudspelare. Men han ska inte göra mål nu. Härligt Iniesta. Uff, det är typ hans 50 hörn efter 20 minuter. Och det kommer bli ett mål snart känner jag. Där kommer det. Wow, det här är nog den bästa spelaren någonsin har mött. Alltså han har grymt bra hörnor. Alltså det är den bästa jag har mött. Alltså det är de bästa hörnorna jag någonsin har mött. 1-0 till 22 minuter. Det här är inte bra. Vi tar det lugnt. Sakta ner spelet och överraskar så. Hittar vi Messi. Kom igen Messi, ta finessen. Åh, det där ska vara mål. Det var så vackert spelat. Men det ska vara mål också. Gomez, kom igen Gomez, vänsterslägan. Messi returen. Ja. 1-1, Messi tar returen. Så är det, så vi jobbar. Kolla nu, nu ska Messi få avsluta. Titta, och så skjuter vi där. Åh, vad vackert det är. Så gör vi Messi. Så jävla skönt. 2 mål på väldigt kort tid. Och vi leder. Så ja. Aj då. Nej. Försvara. Fan. Han gör 2-2 i 77 minuten. Det är typ det första läget på hela andra halvlek. Ah, okej. Inte den roligaste andra halvlek. Men jag tappade till 2-2. Så det är förlängning nu. Sen blir det straffar. Det där var inte smart. Aj, nej, vad gör jag? Han gör mål direkt alltså. Det här, nej, hur kan jag tappa det här? Marcelo, mycket yta. Kom igen Marcelo. Passa inåt. Nej, Mari stolpen. Hur kan han bränna det där? Kom igen nu. Ronaldo, kom igen. Ja! Ronaldo, 3-3. Det funkar när man koncentrerar sig. Så ja. Lyckas vi en till kasse kanske. Vi har mycket yta. Messi.
Messi, Messi, Messi. Så är Ronaldo, kom igen, vilken räddning. Neymar, Neymar missar såna sjuka lägen. Ja, men titta vilken yta, Ronaldo, 120 minuten. Och vi har 4-3. Var kom det därifrån? Vilken monsterkontring, 4-3. Verkligen det sista som händer i matchen. Verkligen det sista som händer i matchen. Ronaldo avgör det. Fy fan vad skönt. Vi är i semifinal. Nu ska vi fan ta hem hela draften. Okej, dags för semifinal. Det blir rysande spännande förra matchen. Nu möter vi ett BPL-lag med Neuer och Hövedes från Bundesliga. Jag är fortfarande i varsen förra matchen. Men nu jävlar ska vi ta oss till final. Ronaldo utanför boxen. Nu kommer målkänna på mig. Åh, titta vad vackert. Ta finessen. Åh, det där limma Neuer. Fan, det här, alltså nej, vad händer? Mitt lag är helt utspritt! Och han är jättenära 1-0 och jag skapar inte mycket. Kör så Messi, skjuter vi bara! Ah! Oh, what the fuck? Så är Messi. Boom, till Iniesta, Iniesta! Alltså du, hallå, det går nästan ut i inkast. Så ja, Ronaldo är ute. Se till att skapa någonting. Åh! Oh. Nej, vad fan! Åh ja, domaren tar och blåser av 0-0. Jag har väldigt mycket boll och kunde ha haft något mål alltså, om jag hade haft lite mer tur med mig. Men matchen är väldigt öppen, en väldigt bra motståndare och jag hoppas jag drar det längre stråt och tar mig till final faktiskt. Väldigt många hörnor måste jag säga. Kolla om vi kan få dit den här gången då. Crespo borträdd! Ja! 1-0! Crespo med skallen, det är så vi jobbar. Nej men hallå, Fellaini kan inte göra mål. Han gör 1-1 med fucking Fellaini. Och så pausar han också. Nej, att Fellaini kan göra mål på mig, det är inte okej okay, alltså. Vi får ta och fixa någonting nu, för jag vill inte torska den här matchen. Nu har Ronaldo, oh, 2-1. Så vi gör det riktigt vackert. Nu håller vi i det här, kom igen. Yes, vi vinner matchen och är i draftfinal. Så jävla skönt. Nu går vi fan hela vägen att ta hem hela skiten. Så jävla underbart. Grande finale, nu är det dags. Och vi möter ett bra Serie A och BPL-lag. Men jag känner det på mig, vi kan lätt ta hem den här draften. Kom igen nu. Börja på matchen, Messi springer bara. Skjut också. Min kamera kommer förmodligen dö för batteriet håller på att blinka lite. Jag är hemskt ledsen för det. Men vi kör så länge kameran pallar vara kvar. Men vi ska ändå vinna den här draften. Nu då Crespo. Kolla Crespo! 1-0 efter 6 minuter. What the fuck? Det är nästan så att jag knappt var beredd på att det var 1-0 det där. Det var för enkelt liksom. Men vad fan, kom igen nu, vi håller i det här. Titta Turan. Arda Turan tar inåt också. Så ja. Hittar vi någon? Crespo, det ska vara 2-0 som det är! Perfekta starten, såja! Nej, det där var inte bra. Jag kan inte fucka upp det efter mitt 2-0-mål. Åh, han skjuter stolpen, målvakt! Vad gör du? Nu är det match igen, nu är det 2-1. Consigli, snälla. Du har varit bra fram till det här målet. Så är Crespo, kom igen Crespo! Åh, Crespo är on fire! 3-1. Det finns 4 mål på 18 minuter och Crespo 3 av dem. Kör vi Ronaldo. Det ska vara 4-1. Titta Ronaldo. Kom igen Ronaldo i ribban. Nej alltså. Ja, han skiljer med Griezmann. Okej, 3-2. Det där var sjukt snyggt gjort av honom. Fan, vi försökte försvara bra där. Men han gjorde riktigt bra. Han fick in den där andra kassen precis innan första halvlek var slut. Och ni ser verkligen vad jag dominerar matchen. Det är synd att jag släppte in 2 mål faktiskt. Men jag tror jag kommer vinna den här matchen om jag fortsätter spela så här. Det tror jag verkligen. Åh, han gör det riktigt bra. Satan. Försvara då. Nej men hallå. Hörrni. Bort. Det är inte över. Snälla bort. Snälla. Åh, nej. Nej. Kalabalik i straffområdet. Han har vänt till 3-1 till 3-3. Åh, vad håller jag på med? Kör vi Messi. Kom igen, det är så vackert. Skjuter vi bara. Kom igen, Messi! Gör 4-3. Precis efter hans mål. Fy fan, vad vackert. Så ja, nu leder vi igen. Så ja. Till Messi här ute. Vick upp. Ta finessen, Messi. Åh, i ribban. Inte Crespo. Ja, nej. Det är offside. Det är offside-mål. Vad fan?
Kom igen Iniesta, kom igen Iniesta i stolpen igen! Men jag kan inte, vad är det för match egentligen? Vad fan? Kom igen Marcelo, ta ett enkelt inlägg till Crespo. Åh, ribban igen! Hur många ramträffar ska jag få egentligen? Oh, vi lyckas vinna draften! Grymt sett att min cam inte funkat, batteriet har dött. Men vi vinner draften ändå! 4-3 vinner vi med. Sjukt jävla bra spelat från mig måste jag ändå säga. Lite otur den här matchen att det blev just 4-3 och inte mer mål än så för mig. För jag hade typ 5-6 ramträffar typ. Men vi vinner draften! Så jävla skönt! Och vi bara mosade den här finalen, vilket är sjukt nice. Och nu vill jag ha bra belöningar för allt mitt slit i 4 stycken tuffa matcher. Vi kan få 50, vi kan få 100 kopack, vi kan få sämre än så också. Men jag hoppas självklart på ett 100 kopack och lite coins. Vad är det för någonting? Det är ett 100 kopack och ett 35 kopack. Jävlar vad nice. Som jag sa, grymt roligt att inte kan se mig på camen faktiskt. Men ja, vi tar och kör med vårt första 35 kopack. Kan vi få en bra spelare nu som verkligen är svindyr. Men vi tar första spelaren, eller första packet. Och det är ingen walkout. Är det specialkort? Nej, vad dåligt pack. Vem är det? Guay från Everton. Och det är det här vi har slitit för. Alltså ett 100 kopack. Kom igen nu, ge mig en walkout. Vi kör 3, 2, 1. Kom igen. Nej. Wow, vad är det för någonting? Det är en glick. Va? Nej. Efter att slita får jag en glick i mitt 100 kopack. Glick och Nasri som de bästa. Vilket skämt. Hoppas att du tyckte om den här videon. Den var grymt rolig att spela in faktiskt. Kanske blev lite lång, men hoppas du tycker om det ändå. Ni ser inte mig just nu, men jag är sjukt glad att vi vann den här draften. Äntligen. Så lämna en like om ni kan segra eller fira den här segern tillsammans med mig. En like hade varit så jävla uppskattat. Och yes, annars för några år så jättebra. Så hörs vi i nästa video. Så ni får så bra, så hörs vi sen. Hej.